Vilka är då uppmärksamma att elever på en skola utsätts för våld och hot om våldtäkt och mord? Vad är det kommentarer kring det? Elever som är under förundersökning eller som har ett sådant beteende som visar sig vara så våldsamt så att det är hotfullt för andra elever eller för de lärarna som finns på skolan. Vi kunde nyligen läsa om en lärare var sparkad i magen och fick missfall. De eleverna har inte på den svenska skolan att göra. Då har Sverigedemokraterna skapat en skola som vi kallar för pliktskolan. Där tillsätter vi en helt enkelt extremt kunniga, duktiga lärare och kanske andra resurser som krävs för att ta hand om de här eleverna. En sån här person på en skola kan sätta skräck i en hel skola. De har inte på den svenska skolan att göra och de är tyvärr inte straffmyndiga i den här åldern. Det är 13-14-åringar vi pratar om. Vilket innebär att vi får skapa en annan skola för dem. Vi har lösningen. Jag har inte hört något annat parti presentera en konkret lösning vad vi ska göra med de här eleverna förutom Sverigedemokraterna. Har du några kommentarer kring rektorns agerande kring det här? En rektor som inte klarar av att hantera en sån här situation och inte kan skollagen, för det finns medel att använda för rektor, så här. Det är bara att visa vart dörren är någonstans. Den som är den kommunala huvudmannen, det är nämligen kommunen, inte den enskilda skolan. Så skolplikten är för den kommunala huvudmannen står för, alltså inte rektorn. Så är man som rektor kunnig på sitt område och har helt enkelt utvecklat en ryggrad, då ser man till att plocka bort de här eleverna från skolan. De har inte där att göra.